Bollspelet pågår för fullt i ett av Kinshasas fattiga bostadskvarter. Men de dagliga sysslorna måste också hinna skötas. Moni har koll på maten. Hon och lilla syster Gloria bor här tillsammans med mormor och 8 andra syskon. Det är matdags och alla sätter sig på golvet och väntar på att mormor ska säga att de får börja äta. Maten är enkel, bröd med palmolja och te. Gloria och Moni har just fått veta att fläckarna de har på kinden är tydliga symptom på lepra. En infektionssjukdom som orsakas av en bakterie och sprids genom droppsmitta. Gloria och Moni kommer att bli helt friska tack vare att sjukdomen upptäcktes i tid genom lepramissionens arbete. I 6 månader måste flickorna ta medicin, men redan nu kan de leka som vanligt med sina kompisar och fortsätta i skolan. Ngonso hade inte lika stor tur. För 4 år sedan fick han småknutor i ansiktet och på händerna. Inget av de 6 sjukhusen som han uppsökte visste att det var lepra. Han är förtvivlad. Alldeles i onödan har han fått fler komplikationer eftersom behandlingen kom igång för sent. Det här är inget afrikanskt bad. Nej, här träffas man i egenvårdsgruppen i en lepraby utanför Nigerias huvudstad Abuja. Varannan dag kommer man för att tvätta och skrubba sina fötter, för att förebygga sår och för att få sina stora sår rengjorda och omlagda av Hussein. Det är lätt att få sår på en fot om man inte känner att man gör sig illa, därför att leprabakterien har förstört känselnerven. Också ögonen behöver rengöras från smuts. Smuts i ögat kan orsaka infektion och till och med blindhet. Ett obehandlat sår på en fot kan bli ödesdigert och i värsta fall leda till amputation. Tyvärr finns det fortfarande inget vaccin mot lepra. Egenvårdsgruppen är oerhört viktig för att förebygga och behandla dessa komplikationer. Easter är 65 år, fick lepra för mer än 40 år sedan och också svåra komplikationer. För 10 år sedan var man tvungen att amputera höger ben. Syftet med operationen är att ta bort så mycket skadad vävnad på foten som möjligt. Allt för att Easter ska slippa ännu en amputation. Skadade fötter behöver skor eller kängor som skyddar mot fler skador och som ger stöd när man ska röra sig. Därför har lepramissionen skoverkstäder på flera sjukhus. Det är ett noggrant arbete och det mesta måste tillverkas för hand. Albert, som själv hade lepra, vet precis hur han ska göra. Ännu en känga färdig. Gabriels ansikte strålar. Snart ska han få den nya kängan som Albert tillverkat i skoverkstan. Hans gamla kängor är slitna och behöver bytas ut. Kängan kommer att göra hans dagliga liv lättare hemma i byn. Det är mer än 50 år sedan Gabriel fick lepra och då fanns det ingen behandling. Han fortsatte ändå att arbeta som chaufför så länge han kunde för att bidra till familjens försörjning. Doktor Dunda är ansvarig för lepravården på lepramissionens sjukhus i Kivuvo i Kongo. Att kontrollera känseln i både tår och fingrar är viktigt eftersom leprabakterien attackerar nerverna i både händer och fötter. Leprabakterien kan också förstöra blinkreflexen. Därför måste också ögonen undersökas regelbundet. Lepramedicinen är gratis i hela världen. Och det allra viktigaste för den som har lepra, som Albertina, är att man tar sin lepramedicin så länge det behövs, ofta i ett helt år. Ingen behöver längre vara rädd för lepra.
Det finns medicin som botar om man kommer i tid. Så nu kan Moni och Gloria både småvissla och le blygt. Tack vare lepramissionen.